ambassadör här. Och vi har då lyckats ta in henne genom tummen upp här. Så de vet inte om att ambassadören är här. De är ju inte så många, va? De där gänget. Det är inte något helt obekant, de här människorna. Ni vet, 2021 så var det uppror på Kuba. Miami-maffian, CIA, USA pumpade in pengar och via internet försökte skapa uppror. Man gick också in för att säga att man försökte skapa då grupper ute runt om i världen, bland annat i Europa. Den här gruppen har sin huvudsäte i Belgien. Och man gjorde så att vi ska ge oss på de kubanska beskickningarna ute i världen. Och det här är ett led i det. Och som ni som har läst på hemsidan vet ju att det finns en prislista på de här grabbarna när de gör, grabbar och tjejerna, när de gör sabotage. Kan de få ett sånt här möte inställt så är det ett pris för det, va? Kan de sabotera, provocera oss till slagsmål liknande så är det också ett pris. Och graffiti på väg är också ett pris för det, va? Och sen vet ni det att vi har ju då pressen, svensk press. Den kommer ju, om de som har varit här, om de skriver om det här så ska ni få se att de är väldigt sofistikerat och det är vi som kommer få skulden. Bara som ett exempel, jag pratade med fastighetsägaren här och pratade med vd för fastighetsbolaget, ett nytt fastighetsbolag, ett stort internationellt bolag som har köpt allting här. Första kommentaren, vet ni vad det var? Jo, ja då ska ni inte ha möten. Det var inte det, det var de som var problemet, det var vi som var problemet. Så ser det ut i vårt samhälle idag. Folk kan inte se namn. De får presentera sig lite själva där sen. Och sen har vi Robinson med lite musik. Och efter så kör vi en frågestund. Under tiden kan ni få köpa kaffe och bullar. Och så betalar ni jättebra till oss. Och så swishar in till oss. Den här typen av organisationer har ju inga pengar. Men vi behöver stolar för att kunna göra sådana här arrangemang. Så swisha gärna lite flott, om man säger så, till oss. Det behövs för framtida bruk. Ni ska vara hjärtligt välkomna och jag lämnar ordet över till Alva och Kristina. Varsågoda. ¿No se oye? ¿Ahora sí? Ya. Bueno, muy buenas tardes a todos. Agradezco su presencia hoy acá con nosotros, la invitación recibida para venir a conversar un poco sobre Cuba y la actualidad de nuestro país. Ja. God middag allihopa och tack för att vi har fått komma hit och prata med er om aktuella saker. Jag ska bara börja med att säga att det är länge sedan jag tolkade, så jag ber om ursäkt i förväg om det går lite risigt, lite ringrostigt sådär. Men ska du där bak också, vet du? Kom in. Jag kanske ska ha en, om jag har mikrofonen där är det bättre då. Okay. Agradezco igualmente a los organizadores de la actividad y a todos los que participan. Sé que hemos tenido, como siempre, que desplegarnos, pero me alegra saber que la voz de Cuba y de los amigos de Cuba nadie la puede callar. Jag vill också tacka organisatörerna och alla som har kommit hit. Och vi är väldigt tacksamma för det. Och hur mycket är det då? Kubas röst. Och att Kubas röst kan ingen tysta. Y voy a empezar mi charla de la manera más inusual y van a decir, la embajadora trajo un juguete de su nieta. No, no. Jag ska börja på ett lite ovanligt sätt och då kommer alla säga att nu har ambassadören tagit med sig en leksak från sitt Aquí barn. tengo un representante de la historia de Cuba y hoy lo traje conmigo porque hoy tenemos la historia de Cuba en el corazón.
Och jag har tagit med mig en figur här som representerar Kubas historia. Och därför att det här, nu är Kubas historia närvarande. Este es un regalo que me hicieron los compañeros durante la reunión anual que tuvo lugar hace unos días en Gotemburgo. Det är en present som jag fick av kamraterna när vi var på årsmötet i Göteborg för inte så länge sedan. Y es una representación de los mambises cubanos. Det är en representation av, eller det ska föreställa det som kallas för mambises på Kuba, alltså de som kämpade mot spanjorerna. Fueron nuestros primeros guerreros por la independencia de Cuba. Det var de första kämparna för Kubas frigörelse. Y los que nos legaron ese espíritu que hoy seguimos teniendo. Och som gav oss den här andan som vi upprätthåller än idag. Entonces hoy me acompaña porque él es el símbolo de que Cuba con sus amigos sigue en batalla. Och därför har jag med mig den för att det symboliserar Kuba och den kamp som vi fortfarande för. Y bueno, voy a contarles un poco. Primero que todo quisiera felicitarlos a los miembros de la Asociación de Amistad. Först vill jag gratulera medlemmarna i Svenska Kubanska föreningen. A quienes no son miembros pero han acompañado la solidaridad durante tanto tiempo. Och de som inte är medlemmar men som är med här idag i alla fall. Puesto que, como dije, celebraron su asamblea anual donde pudimos ver realmente, luego de un duro año de trabajo, cuánto se hizo en apoyo a Cuba. Och som jag nämnde så på årsmötet som vi var på så framgick det ju hur mycket Svenska Kubanska har arbetat under ett svårt, bekymmersamt år. Y hablamos de apoyo, no solo un apoyo ideológico, con su esfuerzo para divulgar la verdad de Cuba, que es muy importante. Och det har varit ett stöd inte bara ideologiskt utan även alla ansträngningar som har gjorts för att sanningen ska komma fram. Sino también sé que muchos de ustedes participaron durante este año en muchas actividades como la campaña de recogida de jeringuillas, por lo cual les agradecemos porque permitió vacunar a la población cubana durante el COVID. Och jag vet att många av er här har deltagit i kampanjen för att få sprutor att skicka till Kuba för att kunna genomföra vaccinationskampanjer mot covid. El envío de 2 contenedores que llevaron dentro de ellos, más que cosas materiales, mucho esfuerzo y mucho trabajo de muchos compañeros. Och de 2 containrarna som har skickats som inte bara innehöll materiellt stöd till oss utan som har inneburit mycket arbete från er sida. Agradecemos realmente a todos aquellos que durante los días duros de los acontecimientos del fuego en Matanzas hicieron llegar su solidaridad y su apoyo. Och vi tackar också för allt stöd som vi har fått efter händelserna som var med branden i oljehamnen i Matanzas. Y porque durante todo el año se sucedieron durante muchos días en muchos lugares acciones siempre en contra del bloqueo que afecta a Cuba. Och för att vi under året har genomfört ett otal aktioner och aktiviteter mot blockaden. Entonces así se dice muy rápido en apenas unos minutos, pero ahí está mucho tiempo y mucho esfuerzo de muchos compañeros y nosotros siempre debemos agradecer. Och det här säger man på bara några minuter med några få ord, men vi vill verkligen tacka för alla de ansträngningar som det här har inneburit från alla er. Para llegar al momento en que estamos viviendo, yo creo que es imprescindible hacer algunos comentarios de dónde venimos en estos últimos años, los más recientes. För att förstå dagens situation så är det nog lämpligt att man går tillbaka för att titta på hur vi har hamnat här. Y venimos de superar un tiempo de pandemia como todos los países, pero con la particularidad de sufrir un bloqueo además de ello. För det första så har vi då haft den här pandemin, inte bara vi utan den har ju funnits överallt. Men vi har ju samtidigt då varit utsatta för den här blockaden som fortfarande pågår. Cuba perdió en estos años su principal fuente de ingresos, una de sus principales fuentes de ingresos, que es el turismo, debido a la pandemia.
Och Kuba gick ju miste om sin kanske främsta inkomstkälla i utländsk valuta under den här perioden, det vill säga på grund av turismen som var tvungen att stängas ner. Y por la situación justamente de la enfermedad tuvo que dedicar la mayor parte de los recursos que tenía a garantizar la salud de la población y a la investigación y producción de las vacunas que logramos desarrollar. Och de ansträngningar som vi har gjort har varit tvungna att koncentreras på folkets hälsa under den här pandemin och forskning för att ta fram de vacciner som Kuba har tagit fram. Y el desarrollo de medicamentos propios, ya que por el mismo bloqueo nos imposibilitaban comprar los respiradores mecánicos, los medicamentos e incluso las vacunas. Och även för att ta fram alternativa mediciner för att producera själva och till och med respiratorer som man nu kan producera på Kuba för att mota den här pandemin. Y este fue el momento que se aprovechó por los enemigos de Cuba para arreciar el bloqueo, dar un apretón y tratar de echar abajo nuestro sistema social. Och där så tog de som gör den här blockaden till ytterligare strypgrepp mot landet. Passade på när situationen var så här svår. La salida de Trump de la presidencia nos dejó una inclusión nuevamente en la lista de los países patrocinadores del terrorismo. Och Trump, innan han lämnade presidentskapet, så såg han ju till att få Kuba på den här listan på länder som sponsrar terrorism igen. Lo cual es casi una burla, sabiendo que es un país que en los años 60 sufrió atentados. Det är ju nästan oförskämt, minst sagt, eftersom Kuba är ett land som är utsatt för terrorism på olika sätt. Que en el año 76 tumbaron un avión con nuestro equipo de esgrima, jóvenes que venían regresando de una competencia y fue un acto terrorista. 1976 till exempel så sprängdes ju ett flygplan med hela vårt nationella ungdomslandslag i fäktning. Que en los años 90 nos pusieron bombas en los hoteles para tratar de que el turismo se fuera. På 90-talet så sprängdes bomber på hotell för att få turisterna att ge sig av. Y no voy a enumerar muchas cosas más, solo decirles que incluso en el 2020 y 2021 nuestras embajadas, como seguramente recuerdan, en Washington y en Francia fueron objeto de tiroteos y que le tiraron también objetos incendiarios. Och som ni säkert känner till så 1920 och 21 så attackerades våra ambassader. Den i Washington blev beskjuten och i Frankrike var det också ett attentat. Sí, el consejero hace una precisión. Los mismos violentos que ahora están gritando de abajo. Som vårt ambassadråd här, att vi ska kanske presentera honom lite närmare, påpekade, det är samma folk och skrot och korn som de som står och skriker här utanför på gatan. Es que cuando no se tienen razones, ideas y convicciones, hay que recurrir a otras cosas que no convencen mucho. Och de som inte har rätten på sin sida och inte kan resonera, de tar till såna här grepp. Entonces, retomando el hilo relacionado con esta inclusión de Cuba en la lista de los países patrocinadores del terrorismo. Och när det gäller att Kuba hamnade på den här listan över länder som sponsrar terrorism, hay un punto que es el origen de esta inclusión nuevamente. så finns det en punkt som är ursprunget till att man hamnade där igen. Seguramente recuerdan que nosotros estuvimos como Estado garante acogiendo los diálogos de paz entre el gobierno de Colombia y el Ejército de Liberación Nacional. Som säkert känner till så var vi ett av garantiländerna när det gäller fredsförhandlingar mellan Colombias regering och nationella befrielserörelsen ELN. Se rompieron los diálogos, se pidió a Cuba que extraditara a una de las dos partes que conformaban el diálogo
Y Cuba no podía hacer eso porque Cuba tenía una responsabilidad internacional como garante. Och när dialogen och samtalen mellan de här parterna bröts så begärde Colombias regering att en del av deltagarna från regeringens sida skulle lämnas ut. Men det kunde inte Kuba göra därför att Kuba hade ett avtal med som garantland. Pero como era un pretexto, nadie escuchó razones y nos volvieron a incluir en la lista. Men det var ingen som lyssnade på det örat utan då satte de upp oss på den här Y la vida nos dio la razón. Hoy el gobierno de Colombia le vuelve a pedir a Cuba que sea garante de los diálogos, retorna a la mesa de conversaciones a Cuba, aun cuando Cuba sigue incluida en esta oprobiosa lista. Och vi har ju fått rätten på vår sida igen för att nu har Colombias nya regering begärt att Kuba återigen ska ställa upp som värd för de här samtalen på Kuba, trots att Kuba nu finns på denna lista över. Y eso a pesar de que el gobierno colombiano y otros gobiernos como el de México y otros países ya han pedido insistentemente que se saque a Cuba de esa lista. Och det att vi finns kvar där trots att både regeringen i Colombia, i Mexiko och även andra har begärt att Kuba ska tas bort från denna lista. Pero esto tiene también una consecuencia que es económica. Men det här har också ekonomiska konsekvenser. Y es que los bancos y las instituciones internacionales no quieren trabajar con Cuba, no quieren permitir financiamientos ni transacciones porque está incluida en esta lista. Och det är att varken banker eller finansinstitut världen över vill ge utrymme för varken transaktioner eller kontakter överhuvudtaget så länge man finns med på den här listan. Y si ellos lo permiten, van a ser castigados por los Estados Unidos. Och om de skulle göra det så kan de alltså straffas av USA. Esto significa que teniendo el dinero, a veces necesitamos comprar medicamentos, necesitamos comprar alimentos, necesitamos comprar combustibles y muchas veces no podemos hacerlo porque los bancos no permiten que el dinero circule a través de ellos. Och då är det så att även om vi kanske har pengarna så kan vi inte köpa på grund av detta förhållande, varken mediciner eller livsmedel eller till exempel bränsle. Y un detalle curioso que nos ha pasado aquí también, si usted necesita ir a cambiar una moneda a Forex y es un cubano como nosotros con un pasaporte diplomático o un pasaporte oficial, no puede hacer. Och en annan sak som vi har upplevt här det är att om du vill växla pengar, till exempel på Forex, om du har diplomatiskt pass eller bara ett kubanskt vanligt pass så låter de dig inte göra det. Y es una muestra más de lo que pasa cotidianamente. Och det är ytterligare ett bevis på det som dagligdags händer. Me detuve mucho en esta lista porque las consecuencias y lo que hemos estado viviendo por esta razón y seguimos viviendo son graves para nuestro país. Och jag har uppehållit mig vid det här med denna lista därför att det har så allvarliga konsekvenser för vårt Y land. porque esta fue una decisión presidencial y por lo tanto es algo que puede ser levantado por una decisión presidencial. Och eftersom det var ett beslut som fattades av en president att få med oss på den här listan så kan motsatsen också göras. Alltså en president kan ta bort oss från listan. Entonces, esta es para nosotros una prioridad en la lucha que estamos llevando a cabo. Och det här är en prioritet för oss i den kamp som vi för just nu. Presionar y empujar para que nuestro país sea sacado de donde nunca debió estar. Att göra alla de påtryckningar vi kan för att USA ska ta bort Kuba från listan. Y salgo del tema de la inclusión de la lista de países terroristas y vienen otras medidas como la acusación de Cuba de ser un país violador de las libertades religiosas. Och om vi lämnar den här listan så kom nästa påhitt då, och det var anklagelser om att Kuba bryter mot religionsfriheten. Algo tan reciente como el mes de diciembre del 2021. Det var senast i december förra året. Y parecería cuando menos paradójico que un país que ha recibido 3 visitas papales
Och det kan ju verka lite paradoxalt eftersom Kuba är ett land som har 3 gånger fått besök av en påve. Donde se encontraron por única vez en la historia el patriarca de la iglesia ortodoxa y un papa. Och till och med att det är enda gången i historien som både påven för katolska kyrkan och patriarken för den ortodoxa kyrkan har träffats. Y donde seguramente todos los que hayan viajado habrán podido ver que convivimos con tremenda alegría, cristianos, ateos, ortodoxos, protestantes, evangelistas, quienes profesan las religiones sincréticas, todos juntos sin ningún problema. Och alla som har rest till Kuba har säkert lagt märke till att där lever vi samman från alla olika religiösa denominationer, om det nu är katoliker, protestanter, till och med den synkretiska, man säger santeria, som ju är en blandning av saker och ting. Det finns inga sådana problem på Kuba. Pero es parte de la guerra que se ha estado llevando a cabo para tratar de desmoralizar al país y de lacerar su imagen a nivel internacional. Men det här är en del av det krig som förs för att demoralisera Kuba och få oss att framstå i dålig dager internationellt. Durante el año 2021, 2022 todos pudieron ser testigos de lo que fue una guerra de cuarta generación que se instrumentó contra nuestro país. Under 2021-2022 så har ni alla kunnat lägga märke till att det är en 4:e generations krig som förs mot oss. Para lo cual se destinaron 20 millones de dólares por parte del gobierno de Estados Unidos cada año. Där 20 miljoner dollar varje år används av USAs regering. Con el fin de generar una matriz de opinión, de incidir sobre la población de la isla y sobre la población, o sea, sobre el escenario internacional. För att påverka opinionen både på Kuba och internationellt. En lo cual trataban de hacer ver que éramos un país con una falta de control del gobierno. Där man vill få det att framstå som att på Kuba har regeringen ingen kontroll. Trataban de hacer ver que no había un apoyo de la población del país al gobierno. Att folket inte stöder regeringen. Y se llegó a incitar a toda la población a salir a la calle y rebelarse contra el gobierno. Och man uppmanade och uppmuntrade folk att gå ut på gatorna och protestera mot regeringen. La manipulación al final no resultó. Manipulationerna har inte funkat riktigt som de tänkt. Fueron muy escasos los resultados que pudieron cosechar a pesar de todas las mentiras y las manipulaciones que se dijeron en la prensa. Trots alla lögner och manipulationer som förekommit i pressen så var det väldigt lite som de uppnådde. Y a pesar de que esa misma prensa nunca publicó cómo miles de jóvenes cubanos salieron a las calles a defender la revolución y su gobierno. Och det i samma press som däremot inte uppmärksammat alls alla de ungdomar framförallt som gett sig ut på gatorna för att protestera åt andra hållet, alltså protestera mot de som protesterade. Si a alguien le interesa el tema de estos financiamientos, hay un blog que se llama Cuba Money Project. Och om det är någon som är intresserad av hur det här fungerar så finns det en sida på nätet som heter Cuba Money Project. Y ahí ustedes pueden mirar, están todos los proyectos, todos los dineros y todas las cosas, porque si les hago la lista sería muy larga. Och där kan ni se hela den här listan, för att om jag skulle prata om det här så skulle det bli väldigt långrandigt. Pero eso fue otra parte de las medidas que se tomaron para tratar de ahogar a nuestro país. Men det här är alltså ytterligare ett sätt som de har försökt att kväva oss. Voy a los datos numéricos y concretos económicos. Nu ska jag prata lite konkret siffror om ekonomin. En los últimos años, el bloqueo ha estado costando a Cuba cada día 15 millones de dólares. De senaste åren så har blockaden kostat Kuba dagligen 15 miljoner dollar. Por productos que no podemos importar de un mercado cercano
y hay que contratar más lejos y pagar mucho más. På grund av att produkter som vi vill köpa har man inte kunnat inköpa från närmaste håll utan man har fått röra sig väldigt långt bort. Porque no nos han permitido importar combustibles y llegamos en un momento en que tuvimos, para poder entrar un barco de combustible que era imprescindible para Cuba, tuvimos que comprar el barco. Och vi har haft svårigheter att inköpa bränsle och en gång var vi till och med tvungna för att överhuvudtaget få bränslet till Kuba att köpa hela båten. Y no porque tuviéramos mucho dinero precisamente. Och det är ju inte så att vi precis har hur mycket pengar som helst. En la producción de medicamentos, en la producción de alimentos, en cualquier sector de la vida, usted ve impedimentos para poder desarrollarlo normalmente porque no hay piezas de repuesto, porque no puede comprar los insumos, porque no lo permite entrar el local. Och när det gäller produktionen av mediciner, livsmedel och så vidare så påverkas vi också för att det finns inte, vi får inte tag på reservdelar till maskinerier. Pero el sufrimiento, la ansiedad, la angustia y la presión psicológica Men det lidande och den psykologiska påverkan som det här har, que generan esas consecuencias no tienen manera de medirse. det kan man ju faktiskt inte mäta i pengar. Estoy hablando de una madre con un niño pequeño que necesita una cirugía de corazón abierto que le pudieran hacer por una cirugía de mínimo acceso. Och jag kan nämna till exempel om en mor har ett litet barn som behöver genomgå en hjärtoperation och som man skulle kunna göra med sånt där minimalt ingrepp. Pero no nos venden los insumos necesarios porque los produce una compañía norteamericana. Men vi kan inte köpa råvarorna som behövs för att kunna genomföra detta därför att de tillverkas av ett nordamerikanskt O un företag. niño que sufre cáncer Ett barn som lider av cancer. y teniendo el país el dinero para comprar el medicamento que necesita, tiene que comprar algún otro que no es exactamente el mejor porque el otro no se lo venden en los Estados Unidos. Eller till exempel ett barn som lider av cancer och som vi har kanske pengar då för att köpa den medicin som skulle behövas. Men vi kan inte köpa just den trots att det skulle vara den bästa. Därför att vi inte kan köpa, för att det är nordamerikanska företag som förbjuder oss. Y a pesar de las muchas acciones que hicimos en la pandemia, tuvimos personas que fallecieron porque no nos quisieron vender los ventiladores pulmonares que hacían falta para salvar la vida. Och under pandemin så var det ju så att det var patienter som avled av den enkla anledningen att vi inte kunde få köpa de respiratorer som vi hade beställt. Eso hasta que pudimos producir los nuestros y con eso salvamos muchas vidas. Och det föranledde att vi fick se till att skapa våra egna. Och på det viset har vi naturligtvis lyckats rädda ännu fler liv. Entonces uno se pregunta, cuando escucha a aquellos que dicen que Cuba es un estado que viola los derechos humanos, se pregunta si hay algo más importante para un ser humano que el derecho a la vida. Så när man hör då folk som säger att Kuba bryter mot mänskliga rättigheterna så då undrar man ju, är det inte rätten till liv den första av de mänskliga rättigheterna? Yo quiero citarles una frase extraída de un documento oficial de Naciones Unidas. Jag skulle vilja citera en mening härifrån ett officiellt dokument från FN. En el año 2021, los relatores de Naciones Unidas para los Derechos Humanos 2021, sí. Så de här, vad kallar man det för, de som rapportören om mänskliga rättigheter till FN escribieron en un documento: skrev i ett dokument. las sanciones unilaterales vulneran el derecho al desarrollo. De ensidiga åtgärderna mot Kuba drabbar de mänskliga rättigheterna. No solo los contrapúblicos. I allmänhet, inte bara mot Kuba, förlåt.
hunden a los países en la pobreza al privarlos de derechos esenciales De får länder att sjunka ner i fattigdom och como medicamentos, agua, brist på saker som medicin, vatten, electricidad y combustible. elektricitet och bränsle. Y estos son quienes miran lo que está sucediendo en el mundo. Todas esas medidas unilaterales que se siguen ejecutando hoy contra Cuba. Och det säger alltså då rapportörer som har koll på det här över hela världen. Och det är det som drabbar Kuba. Y el último punto que quisiera señalar sobre el tema del bloqueo Och det sista jag skulle vilja ta upp när det gäller blockaden, el reforzamiento de su internacionalización. och det är att det har blivit allt hårdare tryck internationellt. En el año 96 se aprobó la ley Helms-Burton 1996 så godkände USA den här så kallade Helms-Burton-lagen. y su título 3 que tenía este propósito. ISO. Título 3. Capítulo Número 3. Sí. Que tenía justamente el propósito de internacionalizar aún más el bloqueo. Och den innehåller en avdelning 3 som precis tar upp det här med att det ska internationaliseras. Y justamente durante el gobierno de Trump fue la primera vez que se empezó a aplicar este título 3. Och under Trump så var det första gången som en president började tillämpa just den här delen utav Helms-Burton. Que castiga a todos los que trafiquen, que es la palabra que se utiliza, Och som straffar alla de som ägnar sig åt trafficking, som är det ord som de använder, con los bienes expropiados med sånt som har nationaliserats al triunfo de la revolución. efter revolutionens seger. Y esto es algo así tan vago como que si hay un puerto Och det här är väldigt vagt, men till exempel om det är en hamn y su barco vino a este puerto och en båt kommer till den här hamnen, y usted está traficando con un bien nacionalizado då är det trafficking med y lo castigan. deras före detta egendom, och då blir man bestraffad. Y si alguien tuvo una propiedad, un hotel se hizo en una propiedad Och om någon ägde ett hotell eller en annan fastighet que fue nacionalizada, som nationaliserats, la empresa también es castigada. så straffas även det företaget. Y así se hicieron casi 40 demandas a nivel judicial contra distintas navieras, propietarios de hoteles, compañías. Och efter det här så var det drygt 40-tal stämningar som gjordes mot nuvarande nyttjare, brukare utav hamnar, hotell och så vidare, fastigheter. Y esto afectó a compañías europeas, Och navieras, a bancos. det drabbade europeiska företag, fartygstrafik, banker. Entonces un poco esto nos cierra la idea de qué ha pasado durante este tiempo y a qué se ha visto sometida Cuba. Och det här visar ju i stora drag hur vi har blivit instängda av de här bara. Porque a veces se dice, hay carencias de cosas, hay necesidades, hay escaseces. För man brukar ju säga att det råder varubrist, det finns inte olika saker att tillgå. Pero no se busca la causa que está generando los fenómenos. Men man tar aldrig upp vad det är som orsakar detta tillstånd. Y es verdad que tenemos carencias y escaseces. Det är sant att det råder brist på väldigt mycket. Pero lo que no tenemos son escuelas privatizadas o niños que no pueden ir a la escuela porque no tienen dinero sus padres. Men det vi inte har, det är privatiserade skolor eller barn som inte har råd att gå i skolan. Y lo que no tenemos son hospitales privatizados donde unos porque tienen dinero se atiendan mejor y otros no se pueden atender. Eller privatiserade sjukhus där de som har pengar är de som kan få vård och andra inte. Y lo que no tenemos es el egoísmo de reservar para nosotros mismos el conocimiento médico o la capacidad médica
dejando a otros con la necesidad de aprovechar. Och det vi inte heller har, det är nog den här egoismen att hålla våra medicinska kunskaper för oss själva. Y lo que no tenemos es un país que esté destruyendo el medio ambiente y abandone sus políticas de protección del medio ambiente para dedicar el dinero a otras cosas. Och inte heller är det så att vårt land ägnar sig åt att förstöra miljön för att använda pengar på annat. Entonces, la verdad es que estoy muy orgullosa de que no tengamos ninguna de esas cosas. Och jag är faktiskt väldigt stolt naturligtvis över att vi inte har något här. Muchos nos comentan sobre la preocupación porque la situación económica es compleja y es compleja como lo es en el mundo entero. Och många kommenterar till mig att de är oroliga därför att den ekonomiska situationen är väldigt komplicerad över hela världen. Y como expliqué hace unos días cuando conversaba con los compañeros en Gotemburgo, Och när jag pratade med några kamrater i Göteborg för några dagar sedan, no se puede olvidar que cuando la inflación, que cuando el estancamiento golpea a los países más desarrollados, golpea el doble a los que no estamos en esas mejores posiciones económicas. så nämnde jag att man får inte glömma bort att när inflation och stagnation drabbar utvecklade länder så drabbar de än hårdare Pero en medio de esto, underutvecklade utvecklingsländer. pero en medio de esto hemos mantenido, como les decía, nuestra solidaridad. En el terremoto de Turquía, ahí tuvimos médicos cubanos. Men under hela den här tiden så har vi bibehållit vår solidaritet, till exempel efter jordbävningarna i Turkiet. Y en Italia y otros países europeos, aunque no se diga mucho, también hay médicos cubanos que están ayudando. Och vi skickade kubanska läkare dit och till Italien också och till andra länder i världen. Y en medio de esta difícil coyuntura seguimos dedicando fondos a investigación y desarrollo científico. Och mitt i denna svåra ekonomiska situation så fortsätter vi att satsa pengar på forskning. Porque sabemos que haberlo hecho hace muchos años, cuando algunos pensaron que el comandante estaba aspirando a mucho más de lo que podíamos hacer, sabemos que haberlo hecho entonces nos ha ayudado a los resultados que tenemos ahora. För trots att då, vår kommandant Fidel Castro för många år sedan insisterade på att man skulle satsa på det här med vetenskap och forskning. Och folk sa att ja, men det har vi inte råd med, det kan vi inte. Så har vi visat att det kan. Y lo que seguimos haciendo es dedicar esfuerzos, por ejemplo, a investigación. Tenemos en estos momentos una vacuna que se está trabajando contra el dengue. Och bland den forskning som pågår just nu så finns till exempel om ett vaccin mot denguefeber. Que es una enfermedad que azota a todos los países tropicales con distintas variantes, porque es bastante complejo encontrar una vacuna para ello. Som är en sjukdom som drabbar de flesta tropiska länder och som finns i flera olika varianter. Tuvimos las vacunas contra el COVID que se aplicaron en Cuba y que salvaron vidas de nuestra población. Vi skapade vaccin mot covid som vi har vaccinerat vår befolkning med. Vacunas que compartimos con otros países latinoamericanos, Och som asiáticos. vi har delat med oss av till länder i Latinamerika och Asien. Y tenemos investigaciones, por ejemplo, en productos tan importantes como aquellos que combaten el Alzheimer y las enfermedades neurodegenerativas. Och man forskar även på andra sjukdomar som till exempel mot Alzheimers och andra liknande neurologiska. Y nos enorgullece que inviten a nuestros científicos para presentar el producto que se está probando ahora en Cuba en un evento internacional que va a tener lugar aquí mismo en Suecia pronto. Och vi är väldigt stolta över att bli inbjudna till ett evenemang som kommer att äga rum här i Sverige inom kort för att visa på våra forskningsresultat. Pero ninguna de estas cosas se suele hablar en la prensa internacional.
Men den typen av saker brukar aldrig nämnas i pressen. No es la imagen que quieren venderla de Cuba y no es la imagen que les envían. Det är inte den bild som man vill ge av Kuba. Mañana en Cuba va a ser un día histórico. Imorgon är det en historisk dag på Kuba. Mañana es día de elecciones nacionales en Cuba. För då är det val på Kuba till 470 candidatos a diputados recibirán o no el voto de la población. Hela befolkningen ska rösta på 470 kandidater till ledamöter i Kubas parlament, nationalförsamlingen. Y les puedo decir que dentro de esos 470, el 55.3 son mujeres. Och då kan jag nämna att utav de här 470 så är 55,3% kvinnor. Y que para quienes se preocupan a veces porque la campaña contra la juventud cubana para desacreditarla es muy fuerte. Och det pågår ju en väldigt stark kampanj mot den kubanska ungdomen. Les puedo decir que el 20% de la candidatura son jóvenes entre 18 y 35 años. Och utav de här kandidaterna till parlamentet så är 20% ungdomar mellan 18 och 35 år. Esto en comparación con la elección general anterior donde eran un 13,2%. Till det här är att jämföras med förra valet, så då var det bara 13,5. Y que la edad promedio de esta candidatura propuesta son 46 años. Och medelåldern bland de här kandidaterna är 46 år. Igualmente en estos 470 candidatos hay personas de todos los sectores sociales de Cuba y con los distintos niveles de educación. Bland de här kandidaterna så finns representerade människor från alla sektorer av befolkningen, alla yrkesgrupper och utbildningsgrad. Y será muy importante porque una vez más se demostrará el apoyo con que cuenta nuestro gobierno y el apoyo que la población da al sistema que se ha dado en Cuba. Och det är en viktig dag därför att än en gång så kommer det att visa på folkets stöd för vår regering och för det system som vi har. De todas maneras siempre habrá que esperar los supercríticos. Men vi måste ju alltid förvänta oss att det kommer att finnas de som är jättekritiska. Si el 95% va a votar, entonces dicen que nos están obligando. För att om det är 95% som går och röstar, ja då kommer vi att få höra att det är för att man är tvungen att gå. Y si va el 70%, entonces dicen que ya la gente no quiere ir a votar. Och om det bara är 70%, då kommer man att säga att folk vill inte rösta. Y si es el 80, igual lo critican porque entonces ¿qué está pasando que ya no es el 90? Och om det är 80% så kommer de att säga, vad är det som händer nu då? Varför är det inte 95%? Aunque curiosamente nadie se pregunta que en algunos lugares el presidente lo elige el 30% del 30% que fue a votar. Och ingen ställer sig frågan vad som sker på andra håll i världen där till exempel 30% av de som röstat, de 30% som röstat, väljer en president. Esto nada más nos demuestra que siempre cuando se trata de Cuba la gente como que de repente empieza a pensar en dos carriles paralelos y no aplica el mismo rasero que aplica en todos los demás lugares. Och det här visar ju på att när man pratar om Kuba så då går man i parallella spår som inte är de som man använder när det gäller andra länder. Y bueno, yo los invito a que mañana sigan las elecciones. Hay un sitio que se llama Mejor es Posible, donde ahí ustedes pueden ver todas las cifras, los candidatos, y ahí se va a ir publicando todos los resultados para quien le pueda interesar y no tengan que recurrir a las muchas mentiras que pueden salir por ahí. Och för den som är intresserad att följa med hur det går i valet så finns det en sajt som heter Mejor es Posible, där man kommer att rapportera om resultaten från valet så att man kan få det från källan och inte behöver gå till andra källor. Entonces yo creo que a nivel interno hemos dado una visión y yo mencionaría también solamente algunos elementos de lo que ha sido la política exterior de Cuba
en este año. Jag tror att det här har väl gett en bild ungefär av där vi står, men jag skulle också vilja prata lite grann om Kubas utrikespolitik. Porque para los que tratan de imponer la matriz de que Cuba está aislada y que Cuba no tiene apoyos, För de som vill påstå att Kuba är isolerat och Kuba har inget stöd. por ejemplo, se olvidan de la participación de Cuba en la cumbre CELAC que tuvo lugar recientemente. Och då glömmer man till exempel bort Kubas roll i det nyliga toppmötet inom CELAC. Una cumbre donde retornó Brasil y que agrupa a la mayor parte de los países de América Latina. En organisation som Brasilien nyligen har gått med igen, de hade klivit ur, och de flesta latinamerikanska länderna är med. Bajo el precepto de unidad en la diversidad. Under devisen enhet i mångfald. Y tendría que hablar de la gira que desarrolló el presidente por varios países, pequeños países del Caribe, nuestros más cercanos hermanos. Vår president Díaz-Canel gjorde en rundresa i Karibien, i de flesta länderna där. O de la gira internacional que realizó a diversos grandes países alrededor del mundo, China, Rusia, Argelia, Turquía. Och till andra länder runt om i världen, Kina, Ryssland, Turkiet, Algeriet. México. No, México fue, pero no fue en ese momento. Ja, det var inte i samma veva. Hay algo que me está faltando, pero yo seguro cuando tome la medicina que estamos descubriendo el Alzheimer me voy a acordar. Jag kommer inte ihåg det nu, men när vi har fått fram den här medicinen mot Alzheimer så ska jag ta den och då kommer jag ihåg det. Entonces, bueno, esto demuestra también que mantenemos un nivel de actividad, de intercambio, de interacción con el mundo. Och det här visar ju att vi har kontakter och utbyte med länder runt om i världen. Y hay un último punto que lo dejé para el final, con toda intención, que tiene que ver con uno de los principales retos que enfrenta nuestro país y que enfrentamos todos. Och till slut så har jag en punkt som jag lämnar till sist med flit. Och det handlar om den utmaning vi står inför. Es la batalla de las ideas. Och det handlar om den ideologiska kampen. Y me refiero a ella porque es lo que vivimos cada día, porque cada día se trata de desvirtuar cosas, acosar a nuestra población, acosar a la juventud. Och det här handlar om därför att det pågår hela tiden en kamp där man försöker påverka framförallt vår ungdom. Y nosotros tenemos la responsabilidad de formar a estos jóvenes y formar a estas nuevas generaciones. Och det är ju vårt ansvar att skola, att utbilda våra ungdomar. Y yo les mencioné los datos de la proporción de jóvenes en estas candidaturas con toda intención. Och jag nämnde den andelen ungdomar som står som kandidater till nationalförsamlingen av den anledningen. Porque tenemos miles de jóvenes que trabajan en la producción, en los centros de investigación. För vi har tusentals ungdomar som arbetar i produktionen, inom forskning. Que son maestros, que son médicos. Som är lärare, läkare. Porque hay una juventud en Cuba que apoya su proceso revolucionario. För det är ungdomar som stöder den revolutionära processen på Kuba. Y que está muy lejos de esa imagen que se quiere dar. Och som är väldigt långt ifrån den här bilden som man vill skapa av dem. Esos no tienen tiempo para andar poniendo cositas por ahí. Están trabajando porque un proceso lleva trabajo. De har inte tid med att springa och sätta upp affischer här och där, utan de arbetar. Y la juventud nuestra es esa que seguramente ustedes vieron en las imágenes en el mes de enero. Och våra ungdomar som ni säkert sett i bilder från januari. Que miles desfilaron por las calles de La Habana rindiendo homenaje a José Martí en la marcha de las antorchas. Som i tusental marscherade på gatorna på Kuba den 28 april för att hylla José Martí i den här fackeltåg. Y donde además el presidente caminó con todos ellos
sin necesidad de policía y ametralladoras y tanques y gran seguridad. Och där vår president också deltog utan att behöva en massa beväpnade poliser och kanoner och sånt. Tendríamos que pensar también quienes vieron las imágenes del regreso de nuestros peloteros del Clásico Mundial de Béisbol. En annan bild som vi också bör påpeka, det är hur de kubanska baseballspelarna när de återvände till Kuba blev mottagna. Donde la gente salió a recibirlos con orgullo, con un sentimiento de unidad, de amor patrio. Folk gick ut på gatorna och mötte dem med kärlek och fosterlandskänsla. Entonces, yo creo que lo que necesitamos es todos nosotros tener confianza en nosotros mismos y en nuestros jóvenes. Så det jag tror att vi behöver, det är att vi måste ha förtroende för våra egna ungdomar. Los jóvenes se parecen a su tiempo y no a sus padres. Ungdomarna, de är en bild av sin samtid, inte av sina föräldrar. Y no podemos querer que hagan las cosas como nosotros, que tenemos más edad, las hubiésemos hecho. Och vi ska inte tro att de kommer att göra precis likadant som vi själva gjorde när vi var i den åldern. Pero que la mayoría de los dirigentes en nuestro país pertenezcan a una nueva generación, que ya no es la generación que lideró el triunfo revolucionario. Men de flesta utav ledarna, de politiska ledarna i den nya generationen, de har ju inte varit med, de tillhör inte den historiska generationen, de var inte med när revolutionen gjordes. Es algo que habla de una continuidad y de un camino. Utan det är en generation som pratar om fortsättning, kontinuitet. Y voy a repetir algo que dije hace unos días porque creo que es una idea, porque es una idea en la que creo mucho. Och jag ska upprepa något som jag sa för några dagar sedan, därför att det är något som jag tror väldigt starkt på. El comandante en jefe nos enseñó a no lamentarnos, nos enseñó a trabajar, a hacer, a luchar. Och det är att vår kommandant en jefe, alltså Fidel, han sa att vi ska inte beklaga oss, vi ska arbeta. Y eso es lo que el pueblo cubano está haciendo. Och det är det som det kubanska folket gör. Pero lo está haciendo también porque tiene amigos como ustedes en todo el mundo. Och det gör man också därför att vi har vänner som runt om i hela världen. Porque se los digo desde el fondo del corazón. Sin la solidaridad de ustedes, Cuba no estaría donde está. Och jag säger det från djupet av mitt hjärta att utan den solidariteten som vi får från er så skulle inte Kuba vara där vi är idag. Y por eso compartíamos hace unos días y hablábamos de las tantas cosas que se han hecho y las tantas cosas que nos quedan por hacer. Och därför pratade jag för några dagar sedan om allt det som man har åstadkommit och allt det som återstår att göra. Y yo quisiera señalar que para nosotros es muy importante cada acción que ustedes hacen en contra del bloqueo. Och jag vill påpeka att för oss är det väldigt viktigt varje aktivitet, varje aktion som vi genomför. Una foto que circula en internet. Ett foto som går runt på internet. Un conversatorio. En dialog, ett samtal. Cualquier acción que se haga, por pequeña que pueda parecer, varje aktion, hur liten den kan tyckas, lleva información a otros y ayuda justamente a romper el bloqueo. Är en information till andra och som hjälper till att bryta den här omringningen. La participación de la asociación junto a otras 3 organizaciones europeas. Svensk-kubanska föreningens deltagande tillsammans med andra europeiska en una petición al Parlamento Europeo. I den här petitionen till EU-parlamentet.
fue una acción muy importante, compañeros. Det var en väldigt viktig aktion, kamrater. Y todas esas cosas ustedes pueden verlas en la revista de la asociación. Allt det här, det kan ni se bevis på i föreningens tidskrift. En la página web o en Facebook, donde siempre se están poniendo análisis que realmente son profundos e importantes. På hemsidan och på Facebook, där man hela tiden får fram analyser som är väldigt djupa och viktiga. Pero también es muy importante lo que podamos hacer para empujar a que saquen a Cuba de la lista de países que patrocinan el terrorismo. Men det är också väldigt viktigt allt vi kan göra för att trycka på för att Kuba ska tas bort från den här listan av länder som sponsrar terrorism. Lo primero porque es una grandísima injusticia y lo segundo porque es muy dañino. För det första därför att det är en djup orättvisa att vi finns med där, och för det andra därför att det får sådana konsekvenser. Entonces nosotros seguiremos siempre agradeciendo todo el esfuerzo que ustedes hacen para nuestro país. Och vi kommer alltid att vara tacksamma för allt ni gör för vårt land. Y crean lo que confiamos mucho en ustedes. Och ni ska veta att vi hyser väldigt stort förtroende för er. Y tengo una última reflexión. En sista reflektion. Que tiene que ver con este mundo que vivimos ahora. Som har att göra med hur världen ser ut i dagsläget. Porque si la idea de un mundo democrático que nos quieren vender. För om det nu är så att det är en demokratisk värld som man försöker sälja oss. Significa que se dedican 120.000 millones anuales de dólares a la guerra en Ucrania. Så innebär 120 miljarder dollar i stöd till kriget i Ukraina. Mientras que para la cooperación con los países más pobres se dedican apenas 60.000. Medan det när det gäller samarbete med utvecklingsländerna så ägnas bara 60 miljarder. Och si nos tenemos que conformar, eller om vi ska nöja oss con que para el 2030 se dediquen 19.000 millones para salvar el 30% de los océanos. Om vi ska nöja oss med att fram till 2030 ägna 19 miljarder för att rädda 30% av haven. Entonces yo creo que ese no es el mundo que queremos ninguno de nosotros para dejar a nuestros hijos. Så tror jag kan säga att det är ingen av oss här som vill ha den världen. Y para dejarles un mundo mejor tenemos que trabajar mucho y todos juntos. Och för att uppnå en bättre värld så måste vi arbeta mycket och tillsammans. Y me disculpo porque hablé mucho. Och jag ber om ursäkt att jag pratar mycket. Preguntas y respuestas. Sí. Quizás deberíamos. Vi kör en liten frågestund, va? Vi kör en liten frågestund. Jag ska bara nämna, hon nämnde tidskriften Kuba. Den får alla som är medlemmar. Och ni som inte är medlemmar ska ju självklart bli medlemmar i Svenska Kubanska föreningen. Då får ni den här fantastiska tidskriften som är bra analyser och bra artiklar. Och så nämner man också hemsidan som är viktig. Men för att förstå blockaden som vi pratar om så finns det en kanonbra bok som är alldeles färsk som tar upp allt om blockaden. Så den rekommenderar jag att ni köper. För slut här så finns det att beställa på vår hemsida. Den rekommenderar jag varmt. Sen tog man upp det här med sjukvården, läkarvården. Här beskriver man i en bok vad man gör ute i världen med läkare, de insatser man gör. Det är fantastiskt vilken insats man gör. Tänk att Sverige har 0,7 i Kina-projekt, USA 0,2% utlandsbistånd. Kuba har 13% av sin BNP som man satsar utomlands på läkare och sjukvårdspersonal och alfabetisering också. Sen kommer vi den 19 april, då kommer det Funes heter en kille som har ett jordbruk på Kuba som ett pilotprojekt när det gäller ekologisk hållbarhet. Han kommer hit till Sverige och kommer att vara på SLU och
stan och hos oss på kvällen. Och vi kommer att annonsera om det också. Men här finns en bok som jag Strömdahl skriver som handlar om Kubas omställning till ekologisk hållbarhet. Som är absolut läsvärd och viktig i dagens samhälle där vi håller på att förstöra hela jordklotet med att bara köra fossila ämnen. Bara kort där, nu tror jag att vi lämnar över till en kort frågestund. Efter frågestunden då kommer Robinson att spela. Och då blir det dans och musik. Jag ska bara passa på att nämna, vi glömde bort det. Vi har ju en tredje person här framme. Och det är Jesus Caballero, han är ambassadör på Kubas ambassad. Och Alba Soto som är ambassadören. Så... Stefan Bergström, ordförande i Svensk också. Ja, är det någon som har en fråga? Ska vi börja med att man ställer dem på svenska så översätter jag, eller ja, blir det på svenska så kan vi göra det förstås. Ja. Jag vill tacka er Kuba för er insats i Turkiet efter jordbävningen där. Quiero agradecer a Cuba después de, por su ayuda después del terremoto. Ni är en förebild för oss socialister och internationalister. Ustedes son un ejemplo para nosotros socialistas e internacionalistas. Jag har två frågor. Tengo dos preguntas. Hur kommer det sig att kubanska riksdagsledamöter eller nationalförsamlingen inte får någon lön? Quisiera preguntar, ¿cómo es posible que los parlamentarios, los diputados cubanos no reciben un salario? Och nästa fråga är jag har varit där och har ni ansökt om att göra Havanna till kulturstad i världen? La segunda pregunta es que yo he estado ahí y mi pregunta es, ¿han solicitado alguna vez que se haga de La Habana una ciudad cultural del mundo? No sé exactamente cuál es el término. Jag har varit i många städer, många länder och jag har inte sett en stad som är så vacker liksom, som ska bli utstad lika mycket som Havanna. He visitado muchas ciudades y no he visto ninguna ciudad tan bella como La Habana. Gracias. Bueno, yo me voy a aprovechar como que tengo el consejero y él también va a responder unas cuantas preguntas, que yo he hablado mucho. Jag ska passa på här, för vi har ju vårt ambassadör och jag har redan pratat så mycket så. Pero bueno, para que se anime voy a empezar con... Då ser jag börjar så får vi se om vi får igång honom. En Cuba los parlamentarios son personas que tienen su profesión y su trabajo. På Kuba så är ledamöterna utav nationalförsamlingen, parlamentet, personer som arbetar eller studerar och har sin lön. Cuando la Asamblea Nacional se reúne en sus periodos ordinarios, När nationalförsamlingen sammanträder o en algún periodo extraordinario, ellos reciben autorización en los lugares donde trabajan para incorporarse a las sesiones por los días que duren. eller när det är extra möten med parlamentet, så får de ledigt från sina arbeten för att delta i det. Cuba ser parlamentario no es un beneficio, es una responsabilidad. På Kuba så är att vara parlamentsledamot inte en förmån utan det är en uppoffring. No vas a recibir otras cosas extras o facilidades para alguna cosa, ni apoyo monetario. Man får ingenting extra, inga förmåner, ingen ekonomisk vinning. Pero sí vas a tener que responder ante tu pueblo, ante la gente que vive cerca de ti, porque a todos los conocen y que te están reclamando. Däremot så är man redovisningsskyldiga till sina väljare och det är de som bor i samma område som du själv och som känner dig. Porque ellos te eligieron para que los representaras y tú tienes esa responsabilidad. För den parlamentsledamoten blev ju vald för att representera dem. Es la manera en que decidimos nosotros llevar adelante
una de las cosas que caracterizan al sistema de democracia que utilizamos. Och det är en del av det system som vi har valt för vårt land. Y en relación con La Habana, ciudad cultural del mundo, bueno, podemos hacer la solicitud. När det gäller Havanna och kulturstad, ja, vi får väl göra en ansökan. Si usted lo solicita, nosotros lo vamos a apoyar. Om du tillåter så kan vi be om ditt stöd. Recuerdo que hace un par de años hubo como una especie de concurso o algo así, donde La Habana fue declarada Ciudad Maravilla. No sé si es a esto a lo que se refiere. Jag vet inte, för några år sedan så tror jag det var någon tävling eller någonting sånt där man benämnde Havanna som en fantastisk stad. Jag vet inte om det är den typen av utnämning som du tänker på. Pero bueno, le ratifico, si usted hace esa petición, nosotros ahí vamos y la firmamos. Men jag upprepar, om du gör en ansökan så ska vi definitivt stödja den. Fler frågor? Där borta. Hej, jag heter Juan och jag har lite frågor. Alltså, jag har en reflektion först och sen har jag många frågor, men förmodligen kanske kan inte komma med alla dessa frågor eftersom det är så många. Mi nombre es Juan, yo tengo unas reflexiones y también tengo muchísimas preguntas que quizás no todos caben aquí, pero... En reflektion bara, många, men jag ska bara säga en reflektion. Una reflexión primero. Svensk kubanska förening La Asociación Sueco-Cubana som kämpar mot orättvisa i världen. lucha contra las injusticias en el mundo. Det creo que está muy bien, det är jättebra. Men själva namnet Svensk kubansk förening. Pero el mismo nombre, Asociación Sueco-Cubana. Ja, det här kubandelen, det stämmer inte riktigt bra eftersom det finns så många kubaner i Sverige. Pero esa parte de cubano, sueco-cubano, no corresponde realmente porque hay muchos cubanos en Suecia. Och här ser jag inga kubaner, jag har sett många gånger här, och vad finns kubaner? Det är min reflektion, vad finns de här? Pero aquí no veo cubanos y yo me pregunto, ¿los cubanos dónde están? Aquí hay uno. 2, 3, 4. Fyra cubaner här. Ja, okej, men det är inte, jag menar, ni förstår vad jag menar. Det är en reflektion. Pero ustedes entenderán lo que quiero decir. Och sen fråga, jag har otroligt många frågor, men jag ska ställa första frågan, sen ska jag ställa mer om jag får möjligheten. Y luego yo tengo muchísimas preguntas y si me dan la posibilidad de las puedo hacer todas, pero empiezo con una. Okej, det är så. Det här med blockaden är otroligt svårt och jättestort. Det kommer ju, jag ska inte säga att det inte existerar. El problema del bloqueo es inmenso, es muy complejo y no voy a decir que no es difícil. Ja, pero nu ska jag ge bara en enkel exempel. Voy a dar un simple ejemplo. Och ni kan testa det här. Y ustedes lo pueden probar. Ja, jag skickar ett paket till Kuba. Yo envío un paquete a Cuba Via PostNord. con el correo de Suecia, PostNord. Det går att skicka paketet som maximum som 20 kilo. Y se puede enviar con máximo de 20 kilos. Och jag skickar en som var 10 kilo. Y yo envié un paquete de 10. Och den paketen fanns 5 mediciner Ahí había 5 medicamentos och massor andra grejer med mat och y kaffe. muchísimas otras cosas, alimentos y cosas así. Och det var så att den där paketen kom till Kuba utan El problem. paquete llegó a Cuba sin problema. Och sen när det kom till Kuba, den här paketen, min familj kunde inte få den. Pero luego al llegar a Cuba mi familia no lo podía recoger. De ville konfiskera paketet. Querían confiscar el paquete. Och hon chattade och ville liksom få det paketet för vi vet alla som det är så vilka situation. Ella insistió y dijo que pagarían la aduana y lo que hubiera. Ja, och då
det paketet blev inte konfiskerat eftersom det hade 5 mediciner och då ändrade sig status på paketet. Det var en paket som var medicinsk. El paquete no fue confiscado porque como tenía 5 medicamentos y fue entonces clasificado de otra manera. Ja, och då kunde hon så den, men det kostade 5,000 pesos, kubanska pesos, nästan på den tiden. Det pratade om 3 månader bak i tiden. Y entonces ella lo podía recoger, pero tuvo que pagar una aduana o algo así de 5,000 pesos. Y esto fue hace 3 meses. Och då min fråga är, Mi pregunta entonces es, vi pratar otroligt mycket om blockader som finns utanför. hablamos mucho del bloqueo que viene de afuera. Och jag vill att du ska förklara för oss här den interna blockaden som systemet har på Kuba. Quisiera que usted explicara algo sobre el bloqueo interno que existe en Cuba. El mismo själva systemet som är liksom, de har inte en förmåga för att liksom köra landet i 63 år som på en bättre ekonomiskt sätt. Liksom, på en bättre... O sea, porque en todos esos 60 y pico de años no se ha podido llevar económicamente el país por un mejor camino. Så det är enkelt, man ser en massa sopor på gatan. Es muy sencillo, se ve basura en la calle. Och det är enkelt, det har ingenting med imperialismen att göra. Y esto es sencillo, no tiene que ver con el imperialismo. Quisiera que hablara un poco sobre este tipo de problemas. Gracias. Mira, agradecemos la reflexión, Jag vill tacka för din reflektion. pero aquí están los cubanos que quieren a Cuba y que están con Cuba. Men här, mitt svar är att här är de kubaner som står upp för Kuba. Y no significa que sean ciegos o sordos ante la situación de Cuba. Och det betyder inte att vi är varken blinda eller döva för det som händer på Kuba. Que es bien compleja. Det är väldigt komplicerat. Det är en väldigt svår situation. Pero que pegan el hombro para mejorar y para el lado. Men vi lägger manken till för att gå framåt och lösa de här problemen. Yo, del caso en específico que te refieres del paquete que mandaste, När det gäller det här paketet specifikt som du nämnde, realmente se lamenta, ¿no? så beklagar vi det. Pero también hay que ver si cumplieron todas las regulaciones aduaneras de Cuba. Men då, samtidigt måste ju frågan vara, hade alla de regler som tullen ställer upp för införsel av paket uppfylls? Nosotros tenemos, como parte de nuestra función y de nuestro trabajo, Som en del av vårt arbete buscar mucha información de ese tipo, o sea, que nuestros propios colegas nos dicen. så söker vi upp den här typen av information som våra kollegor Y informerar es oss muy om. habitual que desde Suecia, como desde otros lugares, Det är mycket vanligt att man från Sverige och från andra håll, tanto ciudadanos cubanos como de både kubaner nacionales de los países donde están, och de som är medborgare i de olika länderna, envíos a Cuba. skickar saker till Kuba. La generalidad no es el caso que aquí te ocurrió. Det allmänna, det vanliga, det är inte det som drabbade dig. De todas maneras, no estamos ajenos a la situación que presentan las empresas transitarias, que son las encargadas de recibir esos cubos. Men vi är inte främmande för hur det ser ut för de företag som hanterar den här typen av En cualquier caso, estás en el derecho de reclamarle a la entidad que recibió el paquete en Cuba y que te den una explicación. Men du har ju naturligtvis all rätt i världen att vända dig till det företag som hade hand om detta, Kuba, och göra en reklamation. Como mismo se hizo una reflexión inicial, ¿no? Por la asistencia de cubanos al encuentro. Och när det gäller det du nämnde först, när kubaner som deltar i föreningen. Podemos
podemos hacer una reflexión también un poquito más amplia så kan vi vara lite bredare i vår, de lo que han dado en llamar un bloqueo interno en Cuba. det som de har kallat en intern blockad. Realmente es una manera peyorativa Det är ett nedsättande sätt de llamarle a las dificultades y a los problemas internos que tiene el país. att benämna de svårigheter som landet A genomgår. veces en la forma de poder estructurar y ejecutar políticas que tiene el país al interno. Och de svårigheter som finns att politiskt sett styra upp och få ordning. Y creo que es importante esclarecer esto. Realmente bloqueo interno no hay ninguno. Och vi behöver klargöra det här. Det finns ingen intern blockad. Dificultades para Svårigheter poder ejecutar nuestras políticas sociales y nuestras políticas de bienestar, sí hay muchas. för att genomföra vår sociala politik. Där finns det många svårigheter. El bloqueo es el que no nos permite llevar las cosas a Cuba. Det är blockaden som gör att vi inte kan få in Que saker. nuestro pueblo pueda recibir todo lo que se merece. Och att vårt folk får allt det som de behöver. El bloqueo es el que nos obligó o nos llevó a tener casi 7.000 muertos durante la pandemia. Det är blockaden som gjort att vi hade nästan 7000 döda under pandemin. Y una buena parte de ellos porque los países desarrollados, Och los grandes democráticos, och en stor del utav, många utav dem på grund av att de så kallade demokratiska utvecklande no länderna nos vendían los respiradores artificiales. inte sålde till exempel respiratorer till oss. Bloqueo es ese que no nos permitió en el momento más difícil de la pandemia, Blockaden, det är det som under den svåraste tiden av pandemin, cuando nuestra industria, när por problemas técnicos, no podía producir la cantidad de oxígeno necesario. när vår industri inte kunde producera tillräckligt med syrgas. No solo no nos vendieron el oxígeno que podíamos comprar, Det var inte bara det att vi inte fick köpa den syrgas vi behövde. se negaron a vendernos las válvulas necesarias para restablecer nuestra industria. De nekade oss också att köpa de reservdelar som behövdes för att få igång vår egen produktion. Ese es el bloqueo. Det är det som är blockaden. Lo otro es el día a día y el esfuerzo de todo un pueblo para llevar adelante nuestras intenciones de mejorar el país. Det övriga, det är de dagliga svårigheterna som vi kämpar med för att föra politiken och få utvecklingen att gå framåt. Kristin, du har en fråga här. Ja, vad bra. Du kan väl... Ja, tack. Från Palestinska föreningen. Förlåt? Palestinska föreningen. Palestinska? Yes. Asociación de Palestinos. Ja, jag skulle vilja säga bara alltså Kuba är en symbol för alla kämpar för frihet i världen. Solo quiero decir que Cuba es un símbolo För alla frihetskämpar. De som kämpar för frihet. para todos los que luchan por la libertad en el mundo. Ja, jag tror att självklart alltså det här att häva blockaden mot Kuba och att ta bort Kuba från den här listan av terrorister som de som stödjer terrorister, alltså det kommer inte att bli förrän att man besegrar USA. Förrän att man besegrar, att USA ska besegras. Yo creo que acabar con el bloqueo y quitar a Cuba de la lista de países patrocinadores del terrorismo no se logrará hasta que se vence a Estados Unidos. Det som vi hoppas på. De eso estamos esperando. Esperamos lograr eso. Ja, blockaden har alltså, Kuba har lidit av blockaden alltså för mer än 60 år. Cuba ha sufrido el bloqueo por más de 60 años. Men samtidigt alltså, tycker jag att de svårigheter alltså, som skapar alltså,
att landet har blivit bland de alltså bästa i massor av saker. Till exempel läkaren eller medicinen i Kuba, det är mycket utvecklat. Pero se tiene que mencionar que Cuba está entre los primeros del mundo en cuanto a, por ejemplo, la medicina, los médicos. Ja, som Kuba gillar massor av länder i världen, speciellt i länder med läkare i Latinamerika och Afrika. Porque forma médicos para los países en todo el mundo. Ja, jag vill bara säga, när den här corona, när det har börjat covid-19, det är många som trodde över hela början att den här pandemin man kan smittas på olika sätt, så man började med att brinna vissa lik, i början på pandemin. En cuanto a la pandemia del COVID, había quienes empezaron por quemar los cuerpos de los muertos. Ja, kubanska läkare, när de kom till Italien för att hjälpa Italien i Cuando krisen, los médicos cubanos llegaron a Italia para ayudar, de var först som upptäckte att man dör inte av själva viruset utan att man dör av lungemboli, så kallad propp i lungorna. fueron de los primeros en descubrir que no era, el COVID como tal no era la causa de muerte, sino de la embolia en los pulmones, Ja. Jag har två frågor. Det första, trenden i Latinamerika går mot vänster. La tendencia en América Latina ahora es de la izquierda. Hur har det här påverkat ekonomiska situationen på Kuba? ¿Cómo ha influido esta situación en la situación económica en Cuba? Den andra frågan, du sitter nu som ambassadör i Sverige, som kubanska ambassadör i Sverige, ambassadören förlåt. Hur beskriver du förhållandet till Sverige? Y la segunda pregunta es a la embajadora de Cuba en Suecia. ¿Cómo ve usted la relación de Cuba a Suecia? Jag vill inte ha något diplomatiskt svar. Y no quiero una respuesta diplomática. Voy a empezar por la segunda. Jag börjar med fråga nummer 2. Y no le voy a dar una respuesta diplomática, pero sí una respuesta respetuosa. Och jag ska inte ge ett diplomatiskt men väl respektfullt svar. Nosotros compartimos lazos de muchos años con Suecia. Vi har band med Sverige sedan många år tillbaka. Tenemos que pensar que importantes artistas suecos estuvieron en Cuba hace muchos siglos. Man ska betänka eller hålla i minnet att sedan århundraden så har viktiga svenska konstnärer, artister sökt Kuba. Que uno de los más importantes botánicos suecos tuvo una presencia y tiene todavía importante en Cuba. Att en svensk botaniker hade en otroligt stor betydelse för Kuba och fortfarande är en viktig personlighet. Y que tenemos una asociación de amistad con más de 60 años de amistad con Cuba. Och vi har en svensk-kubansk förening som vi har mer än, no sé si más de 50. ¿Cuántos años? Hur gammal är den svensk-kubanska föreningen nu? 60 år. Ja. Eva Björklund var faktiskt med och startade Svensk-kubanska föreningen på 60-talet. Sí, Eva es una de las fundadoras. Era lo que iba a mencionar justamente, por eso hice la referencia. Gracias, Leo. Jag ville nämna det precis det när jag såg det där. Y nosotros con Suecia, como con otros países, Om i Sverige, precis som i andra länder, mantenemos una relación basada sobre todo en el respeto. har vi en relation som är grundad framförallt på respekt. Indiscutiblemente hay periodos en que las relaciones son más estrechas. Det är otvivelaktigt så att under perioder så är de här relationerna närmare.
Pero yo creo que sobre todo lo más importante Men det viktigaste tror jag, es que todos estemos conscientes, att vi alla är medvetna, no solo con Suecia, a nivel del mundo, inte bara med Sverige utan i världen, que somos muy diferentes, att vi är väldigt olika. pero en esencia somos muy iguales. Men i grund och botten är vi ju detsamma. Entonces lo más importante para nosotros es buscar qué es lo que nos une, Så det viktigaste för oss det är vad finns det som förenar oss? qué es lo que podemos hacer. Vad är det vi kan göra? Y respetar otras cosas o otros temas en los cuales tenemos diferentes opiniones. Och respektera andra saker där vi har olika uppfattning. Pero yo le puedo decir que yo he sentido y lo he vivido durante estos 2 años Men jag kan säga som så att det jag har upplevt under de här 2 åren, un sentimiento de cariño hacia Cuba en känsla av värme gentemot Kuba en la población sueca. i den svenska befolkningen. Y en la mayor parte, en la muy mayor parte de los cubanos que residen en este país. Och i den stora majoriteten av de kubaner som bor här. Entonces, justamente es nuestra función, Och det är ju vårt arbete, vår funktion. respetando las características de cada gobierno, sus tendencias, la manera de trabajar, Att man respekterar de olika regeringarna, deras sätt att vara och fungera. buscar cómo tender esos puentes. Och se hur man kan bygga broar. Y le puedo decir que en el campo de la investigación tenemos vínculos, Och när det gäller forskning till exempel så har vi förbindelser. que tenemos intercambio en materia escolar, Vi har utbyte när det gäller utbildningsmaterial. que tenemos proyectos que se desarrollan en Cuba Det finns projekt som vi utvecklar på Kuba de conjunto con instituciones suecas. tillsammans med svenska institutioner. Las políticas que cada gobierno lleve a cabo, no seremos nosotros los que debamos venir a criticarlas, Och den politik som olika regeringar för, det är ju inte vi som ska kritisera. por algo elemental, y es que nosotros tampoco permitiríamos que un diplomático sueco llegara a Cuba a querer criticar nuestro sistema y quererlo cambiar. Och på motsvarande sätt så vill vi ju inte heller att en svensk diplomat som kommer till Kuba ska sätta igång och kritisera varandra. Entonces en eso trabajamos, en tratar de que esos vínculos se estrechen y se mantengan. Så det är så vi arbetar, att förbättra de här relationerna och gå framåt. En una familia todos no piensan igual. I en familj så tänker inte alla lika. Hay distintas generaciones Det finns olika generationer. y hay muchas veces distintos pensamientos desde el punto de vista ideológico o de muchos temas. Och ofta så har man olika sätt att tänka ideologiskt och i andra avseenden. Y usualmente la familia trata de salir adelante. Och det vanliga är ju att familjen håller ihop och försöker gå framåt. Y trata de buscar los puntos comunes para poder seguir funcionando Och como försöker familia. hitta de saker man har gemensamt för att kunna gå vidare. Y esa es la aspiración que nosotros tenemos con Suecia y con todos los demás países. Och det är den förhoppningen som vi har när det gäller Sverige och när det gäller relationerna med alla andra länder. Bueno, en esa parte. Okej. La primera pregunta, den första frågan var, vi kom långt ifrån den. Om latinamerikanska... Las tendencias de izquierda en América Latina. ¿Cómo ha influido eso en Cuba? Precis. Klockan drar iväg lite grann. Se está haciendo tarde. Vi kan ta någon fråga till, men sen får vi Ja, ha lite musik och grejer. hon skulle svara på den. Ja, svara på. Varsågod. Sí, responde. Sería descortés no responder la pregunta. Sí, que no, ella exactamente. Respondemos a esta pregunta primero. Y voy a ser muy breve, lo prometo. Jag ska svara väldigt kort. Indiscutiblemente el entorno latinoamericano
tiene siempre una incidencia en Cuba. Det är otvivelaktigt så att det som händer i Latinamerika det påverkar Kuba. Es nuestra zona natural. Det är vårt naturliga närområde. Y el hecho de que en estos momentos retornen en muchos de esos gobiernos Och att det nu återkommer många regeringar. o que se mantengan muchos de esos gobiernos Eller att många av dess regeringar finns kvar. con una tendencia progresista Med ett progressivt innehåll. es indiscutiblemente beneficioso en términos de la región. Det är otvivelaktigt väldigt bra för regionen i sin helhet. Se estrechan las relaciones Relationerna blir närmare. y, por ejemplo, en la última cumbre CELAC se estuvo incluso buscando maneras de que podamos aprovechar mejor los intercambios económicos que podemos tener. Och till exempel så vid det senaste toppmötet inom CELAC så diskuterade man bland annat hur man bättre skulle kunna utnyttja sinsemellan de här ekonomiska förbindelserna. Porque somos economías complementarias. Därför att vi är ekonomier som kompletterar varandra. Entonces, yo mencioné justamente cuál es, digamos, el tópico que caracteriza a CELAC porque pienso que es muy importante. Och jag skulle vilja nämna vad som man kan säga karaktäriserar just CELAC. Jag tror att det är viktigt. Unidad en la diversidad. Det är enhet i mångfald. Somos muy distintos en muchas cosas, Vi är väldigt olika i många saker. pero tenemos que buscar en las que somos, digamos, más parecidos. Men vi måste leta fram det som sammanbinder oss. Entonces esperamos que este contexto amistoso que tenemos en América Latina nos ayude a salir adelante todos. Så vi hoppas att den här vänskapliga miljön som vi ser i Latinamerika nu ska hjälpa oss att komma vidare. Vi har lite press, för lokalen ska vara utrymd och vi har lite musik här en stund nu. Så jag skulle vilja tacka för den här frågestunden. Jag är tvungen att bryta lite grann. Debido al tiempo, voy a tener que cortar un poco la programación, que hay un horario en que tenemos que dejar el local. Y quiero darle las gracias por haber venido aquí. Muchas gracias a todos ustedes por su paciencia para escucharnos. Tack ska ni ha för ert tålamod och lyssna på oss. Y muchas gracias porque creo que es la primera visita que estoy haciendo a Uppsala. Och tack också, jag tror att det här är första gången som jag besöker Uppsala. Para tener este intercambio, För den här typen av utbyte. pero ejerciendo mi derecho democrático Men om jag utövar min demokratiska rättighet y a pesar de los gritones, och trots de här skrikhalsarna utanför voy a seguir viniendo cada vez que me. så kommer jag komma Nästa möte vi har det alltså den 12 på SLU och den 19 här april. Men vi kommer att titta över information om det. Nu kommer vi ta lite musik här, men jag ska bara säga ett sak först innan han börjar här. Det är så att för att förstå Kuba på ett bra sätt så det är bra att känna till historien. Och då i september så startar vi alltså en kurs om Kubas historia samtid. Kommer att dela ut den tycker jag ni ska anmäla er till och kan gå på distans på måndagskvällen. Du hade några ord. Det här är äkta hantverk som våran kansli på Solidaritetshuset tillverkar. Virkar den här. Vi kommer att sälja den här i Svenska Konstföreningen. Vi kommer att ta ungefär 500 kronor. Våra 100 kronor kommer att gå till Svenska Konstföreningen. Nu är det så här, det kan ta tid att få den här för att Tina måste tillverka den här efterhand. Men ni får gärna ringa till våran kansli som sitter på Solidaritetshuset och beställa den här boken. 100 kronor går till Svenska Konstföreningen. Sen går resten mot mina arbete och material.
Kör musiken en gång, varsågod. Mellan Kuba och Sverige. Eller hur? Ja, det var Björn Afzelius som tog sången från Kuba från Silvio Rodríguez och såklart körde på svenska. Men från början är låtarna från Kuba från Silvio Rodríguez. Ja. Så ska det vara i världen, eller hur? Nu ska vi köra en låt som är många som känner till här. Då. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol con bravura le puso cerco a la muerte y aquí se queda la clara la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. ¡Eso, caballero! Tu hermano glorioso y fuerte sobre la historia dispara cuando toda Santa Clara se despierta para verte. Vienes quemando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera con luz de tu sonrisa. Y aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia.
a tu empresa, donde espera la firmeza de tu brazo libertario. Seguiremos adelante, como junto a ti seguimos, y con Fidel te decimos, hasta siempre, comandante. Y aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara, de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Så här, jag tänker inte förklara mina låtar. Idag så här, de här två låtarna är inte mina, men jag brukar också skriva mina låtar. Många av dem. Nu ska jag sjunga en låt som handlar om många som dör i Medelhavet. Varje år ungefär 1800 som drunknar där. Och ingen som bryr sig om. 1800 som drunknar i Medelhavet varje år. Det är ingen som hjälper dem. Så man hjälper, jag har ingenting emot att hjälpa ukrainska flyktingar. Men det är inte samma sak. Konstigt, eller hur? Wow! Vilken värld vi lever. Ja, och jag har skrivit en historia om en kille från Afrika som drunknade i Medelhavet. Me sorprendió una mañana de abril, que rumbo al norte buscando caminos, dejó a sus hijos en el hambre escondidos. Quizás la suerte le cambie el destino, que más penas que soportar. Si la vida sucede da igual, que más penas que aguantar. Si en su casa ya se acabó el pan, en África negra no puede vivir. El norte no tenta, no quiere sufrir. Y en África negra no puede vivir. El norte no tenta, no quiere sufrir. Mamá, mamá. Escondido en un barco partió, algo de ropa, unas fotos cogió, para recordar a los que dejó, alguna lágrima calma su dolor, su esperanza al mar la lanzó, con la ilusión de alcanzar el lugar, y su cuerpo perdido en el mar. ¿A quién le importa este caso fatal? Al África negra su seno volvió, y todo el cariño con su alma se hundió. Y al África negra su seno volvió, y todo el cariño con su alma se hundió. Y mamá, mamá. Okej, sista låten. Så ni kan
passa på att prata med varandra lite grann. Kom igen, kom igen. Pasadero con la juventud. Una foto pues, con la juventud. ¡Wow! ¡Qué foto bonita! Lo vamos a sacar en el crudo, espera.
soy bueno y como bueno moriré de cara al sol. ¿Cómo viene? Guantanamera, ¡Ánimo! Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Con los pobres de la tierra, pero yo mi suerte echar. Con los pobres de la tierra, pero yo mi suerte echar. El arroyo de la sierra me complace más que el mar. ¡Conviene! Guantanamera, chiquillo de ayer, Guajira, Guantanamera, y que son cumbia conviene. Guantanamera, Guajira, Guantanamera. ¡Ego sí conviene! Guantanamera, ¡epa! Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Vi älskar Kuba! Hej! Tack så mycket!